heter Lars-Gunnar Jonsson. Jag bor på en gård i Stenberga socken. En liten trevlig socken på småländska höglandet. Och här bedriver det som sagt mjölkproduktion. 60 kor ungefär. Och sen har jag cirka 250-260 hektar skogsmark också. Att bedriva en verksamhet med eldrivna maskiner där det funkar, då tänker jag främst på arbetet inomgårds, foderhantering och sånt, va. Där ser jag en väldigt stor potential med eldrivna maskiner. Jag har själv en minilastare av märket Avant. Den hittar man ju mer och mer arbetsuppgifter för då. Och sen har jag också en stationär foderblandare som är eldriven. Det är väl de två stora grejerna så att säga. Den ena foderblandaren är ju vanlig nätström då direkt till en motor. Och den här minilastaren, där är det ju då en batteridriven maskin då. Om man säger drivkraften för den här minilastan, där kommer ju min egen arbetsmiljö in. Arbetsmiljön i ladugården, ska jag köra in i stallet med den här? Hur reagerar korna? Jag testade en liten bobcat-liknande liten lastmaskin som var dieseldriven. Och jag körde in foder med den. Då hade jag en rumbalsupprullare bara till att köra in foder med, och den havererade. Och det blev väldigt oroligt i stallet när jag kom körande med den här maskinen. Korna tyckte inte, det brummade och lät och levde rövare helt enkelt då, va. Och så var det det här med dieselavgaserna. Och det var väl då egentligen som jag började fundera i de här banorna. Ska jag ha en dieseldriven då, eller ska jag undersöka vad det finns för eldrivna varianter? Och det slutade med att jag hamnade på den eldrivna. Och det här med arbetsmiljön, det fick jag ju kvitto på rätt så omgående. Dels hur jag själv mådde när jag körde den här eldrivna maskinen. Istället för att korna ryggar och blir rädda för det här dieselmotorbrummandet, så det här lite tjutande, det är mer nyfiket. De kommer fram och nosar på maskinen. De är lugnare. Lugna kor, lugn bonde. Så är det. Det blir ju också en jag slipper dieselkostnaden, och jag tog reda lite på det här. Om en motsvarande minilastare drar ungefär 5 liter diesel i timman, så blev besparingen för mig ungefär en tusenlapp per månad. Med den kunskap jag har idag så är det, när det gäller lastmaskinen, trots att jag tidigare sa att den är dyr i inköp, så säger jag likväl att det är en ekonomisk vinning. När det gäller foderblandaren så är det egentligen en ren ekonomisk. För där har du ungefär samma inköpspris. Så det är bara att välja det eller det. Där tror jag, med min besättning på ungefär 60 kor, så gör jag en besparing på ungefär 2 000 kronor i månaden.